Känner du att du befinner dig på en plats där du inte hör Gud längre? Du hör inte hans röst. Du får inte bönesvar. Du känner att du har bett och bett och bett men ingenting händer. Låt mig påminna dig om Guds ord när han säger i Jesaja 60 vers 22 säger han: jag, Herren, kommer låta det ske i rätt tid. Och vad menas det med det egentligen? Jo, att Guds plan och syfte och det han har för dig, det kommer ske i rätt tid. Vi kan inte tvinga på Guds plan eller skynda på hans planer för oss. Vi vill så gärna att grejer ska hända så snabbt. Vi vill att det ska ske i vår tid och inte i Guds tid och inte i Guds timing. Vi är väldigt medvetna om när vi tar saker i våra egna händer så går inte det bra. Så det är så viktigt att lita på Herrens ord. Att i rätt tid kommer rätt saker för dig. Så istället för att oroa sig, klaga, gnälla kan vi vara trygga och veta att det Gud har för oss, det är skyddat från Gud. Och ingen människa kan ta det. Så du kan nu bara luta dig tillbaka och vara trygg med att det Gud har för dig, du kommer inte missa det. Om det är äktenskap, om det är relationer, om det är ny församling, nya vänner, nytt arbete. Om du är trofast i det lilla och tror på att han faktiskt kommer ge dig det, så kommer han att göra det. För att Jesus säger: allt ni ber om i mitt namn ser det som att det är ert redan. Så tro på det. Du behöver inte kämpa dig genom i Guds plan. Du behöver inte. Om Gud har satt ditt namn på en väckelselista så är han inte färdig med dig. Hans kärlek och nåd är oändlig.